Bus, titta bus. Busen. 7:15. Vi ska åka och köpa det vet du. Busen. Åka hem och börja sen. Busen. Du, han är filmstjärna idag. Titta vad fint han sitter. Han och Tigge. Nej, Tusse. Lillan. Hej Lillan. Busan. Tessie. Här gumman, och vad fin du blir. Gumman. Tessie. Tänkte vi skulle skicka till Revis lite film. Titta, titta, titta. Busen. Busen, busen. Vad är det där för någon? Ja, vad säger du? Kan du prata? Ta upp busen. Titta här.